Ja, som sagt, har du något mer som du tyckte? Ja. Ja. Du vet, man hade ett jävla humör. Hade du också ett jävla humör? Ja, fast det mildras nog med åren. Jag minns. Jag har slagit sönder flera telefoner. Ja, det har inte jag gjort. Ja. Gamla Liljeblad. Alltså pappa. Ja, pappa Liljeblad, ja. Pappa Liljeblad. Han berättade om att när han var upptaget i telefon, han ringde, kom upptaget Tor, då slängde han på luren och så tog han hela apparaten och så slängde han ner i skrivbordet och skrek: tänk om ASEA gjorde lika dåliga grejer som L.B. Eriksson. Hur fan skulle det då gå? Ja. Men de har en gång upplevde jag att jag hade blivit ursinne på någonting, antagligen kanske i telefon. Och jag gick från receptionen in på mitt rum och smällde igen en dörr så att det small i hela huset. Och då berättas det att då sa receptionisten: nu sköt han sig.